freden och inspirationen. Det är brudföljer. De har fått dem alla hästar och står på rad. Bruden längst fram med krona. Men kararna har inte fläkt på kostym också. Bra, nu ska jag få presentera för er Alf Nils Ersson. Riksspelman med märket guld. Även hovleverantör i operan i cirka 40-50 år. Det är preskriberat. Ja, det är min tur. Ja. Nu pratar jag lite. Jaha, det här programmet då, det kommer att handla mycket om djuralåtar eller djurabitar. Och finns det för låtar ifrån djura eller rälta som också hör dit? Ja, det är ju min far då som har gjort mycket av det och det kommer vi att framföra här idag. Bland annat ska vi fortsätta nu med djura brudmarsch. Eftersom det är mycket foton på brudföljen och så vidare. Det här är min svåger Mats-Åke Pettersson som... Nu kommer att ta fram sin fjoder och spela djura brudmarsch ihop med Alf Nils Ersson. Gammal i alla fall, det är Djuravisan och den heter också En älsklig vän ut i världen jag har. Den finns omnämnd i Karl-Erik Forslunds Från källorna till havet. Och en som tecknar ner den här kom på att rita ner den, han heter Lars Knuts. Vet du vem det är som heter Knuts här? Här är en Knuts där. Men här är han Knuts, han var från Knutsgårdarna. Det som vi säger Knutsgårdar. Eller Norrälta. Och den här finns en text till då och den ska vi framföra nu när Nils har plockat fram sin stora fjol. Så fin, för en hand till graven mig bär.
Heter Dalamarsch, som han gjorde någon gång 1947. Så. Född 1923 och han var väldigt intresserad av att tonsätta dikter. Det var Rune Lindström, det var allt möjligt, allt han kom över. Han tyckte att det var en fin text och skulle ha en melodi. Och en som han hittade här, det var Minnenas grind av Rune Lindström, som han har då gjort en tonsättning av. Och han var väldigt inspirerad av Pettersson Berger och de här nationalromantiska pianisterna och tonsättarna. Men nu ska vi framföra denna då av Rune Lindström där. Som det fordon
Sen gifte han sig och tog sitt efternamn som heter Hanses. Och så flyttade han till Ytteråkerö som också kallas för Björsgrop. Och han dog 1959, samma år som Hans Per Persson. Och jag träffade ju han då när jag var 7 år antagligen, men jag har liksom inga minne av det här direkt. Men jag undrar om jag spelade en liten bit på en fiol för honom då, men inte säker. Men i alla fall ska vi framföra en brudmarsch som han har gjort som heter Brudmarsch efter Sparv Nils Andersson Hanses. Thank you.
får ju inte veta om man spelar med ornamentik som vi efter gamla låtarna spelar, eller om man spelar rakt som det var noterat. Är någon som vet det? Hur gör Spärmly spelar? Han spelar ganska rakt. Jag tror det, ja. Ja, han var ganska lång så han spelar ganska rakt. Nu ska vi spela en låt som är väldigt modern, som är komponerad i Söderälta av mig. Och den kom jag på då bara för att det är en liten krok i den här melodin här som gör att det blir en omväg. Och den omvägen tänkte jag också där att det var en majstångsresning vi hade och då dansade de en långdans. Men det var de inte visste det att de sprang genom skinnars dyngstack. Och det blev omvägen, för det var inte satt sig riktigt dyngan där, utan det var lite mjukt. Så ni kom till ett ställe här där ni kommer att höra där att här är just omvägen, och då ska ni tänka på skinnars dyngstack. Fortsätta med en av Everts nationalromantiska låtar, och den här skrev han med för att det fanns då en låt som heter Månsken över Ångermanälven. Då tyckte han, varför finns det ingen som handlar om Dalälven för? Så då blev en som heter Månsken över Dalälven, fast det var väl egentligen Österdalälven. Och då får vi se hur hans dotter ser ut, för hon kommer att spela flöjt på den här, alltså Gertrud. Och sen kommer också då Mats Åker, min svåger där då. Han flyttade till Rälta och jag hade jobbat inom hydraulik och SSAB. Men han kom till Rälta, då var han tvungen att lära sig spela fiol. Och det var min far Evert som tvingade honom till det i början, men sen gick det mer av sig självt. Nisse, du ska vara med också. Nej, men jag kom in. Du vill ha familjeangelägenhet. Det fick vi veta liksom för en halvtimme sedan. Det ska man ju aldrig göra. En, två, tre, fyra, fem, sex. Thank you.
Ja, sa mor. Evert han skulle gå till aven för det var så väldigt fint när det var älva denna kväll. Och han sa så här att jag skulle följa. Men du vet, jag har väldigt mycket att göra. Alltså, jag hade inte tid att följa till älva. Och här har jag ångrat sen i hela mitt liv att inte jag följde man då när han fick inspirationen utav den här, till den här biten. Mm? Ibland frågar min far så här, varför skriver du några bitar för då? Jag tycker att du har gjort det mest då. Men en gång har, några gånger har jag faktiskt gjort det, och den här vi ska framföra nu, den fick jag ta på en text av Maud Sandström. Hon är väl uppväxt i, varifrån? Släkt i Åkersbuda. Släkt i Åkersbuda, borta, vet du. Och sen flyttade hon till Gustavs, och då fick jag en diktsamling av henne, och den heter någonting. Och i den fanns det då en dikt som heter Spelmannen, och den tyckte jag var så väldigt bra. Och den passade in på mitt liv då, när jag nyss hade brutit armarna och äntligen kunde spela fiol igen. Och den ska jag nu framföra, här har vi då Spelmannen. Och i början är det på texten så här. Stråken den vilar i spelmannens hand. Han gnider den ömt mot sin fela. Då får man inte sjunga fel och sjunga fjälla. Och nu kommer jag göra om texten här. Arne Nilsson. Ja, men då håller jag originalet. Stråken den vilar i Almnisses hand. Stråken den vilar i spelmannens hand. Han gnider den ömt mot sin fela. Spela. Kanske lycka och glädje blandas till god. Kanske sorgen i ögonen blänker. Kanske barnen sen blir en längtande ro som minnena undan skänker. Felande själen i spelmannens hand och drömmen den ensam att bära. En hungrande längtan att bara ge med av arvet från förfäder kära. Det flammar och brinner som knallröd sol när det viskar i blommande kärna. Där inne hans heliga afton. Melodin blir
stiga upp er lite grann här med en låt efter Daniel. Heter Daniels farfar då? Gammal bit. Vi spelar med, ja, vi spelar stå i nio vaktmästare. Daniels farfars låt. Ja. Så du flyttar till vänster lite? Ja, absolut. Vila sig lite grann här. Och, det här är Sparvnils fjord som han hade då. Och jag vet inte hur länge han hade, men han ägde ju ända fram till sin död. Och sen tog hans barnbarn över denna. Och, jag vet inte om de hade en ny plastpåse någonstans. Eller, ja, Gertrud vet kanske. Men i alla fall, den här ska jag spela en låt av min far som heter Höstvindar. Då får ni höra hur Sparvnils fjord lät. Och den här höstvindar, den skrev min far och tänkte han sig att vindarna börjar lite försiktigt och sen ökar det mer och mer och sen kommer Gudrun, för det är Hans. Thank you.
Nu ska vi närma oss slutet här och nu nämnde hon ordet melankolisk och det passar väldigt bra in på den här. För att en del tycker att hösten är hemsk, regnväder och elände, man kan bli deprimerad och så vidare. Men då skrev Gun-Britt Kvicker då en dikt som heter Det finns minnen som dröjer i höstkorta dagar. Och då kan man tänka tillbaks, blunda och se framför sig det här. Alltså Gun-Britt Kvicker ifrån Sinnasnäs. Och den här har jag gjort en melodi till, på order av min far skulle jag tro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det finns minnen som dröjer i höstkorta dagar, när morgon så fort går åt natt. Det syner av blommande hagar och glittrande vågor vid land. Det finns minnen som glada när stormarna rider, en kväll på en brygga med dans. En båtur med strandfuglar, sommar, solskivor vid rullande klippor någonstans. Det finns minnen som liknar små lysande gräntor från smörkande höst i Bellevik, som får gruniga pojkar och tvivlande jäntor att tro på en ljusande tid. Det finns minnen som dröjer till tröster och svaga, som ej kan se hösten som vår. Stangar om vinterkänslaga och kylan så bister och svår. Det finns minnen som röjer mitt svåra mål att skjuta i vinterkalas, som får oss att fatta att vintern är jämfört, tänk stanna här med en dag. Det finns minnen som liknar små lysande gläntor från smörknande höst i Bellevik, som får gruniga pojkar och tvivlande jäntor att tro på en ljusande tid. Sista nummer och vi då blandar vi in Nils Lindberg faktiskt och den här heter då Torneriks visa och den spelar jag på hans begravning i fjol och det är hans variation emellan spelet här som han har lagt till. Då därmed så tackar vi för oss, Halm Nils Ersson och jag och min syster och svåger och även Jovica för att vi fick denna inbjudan denna härliga novemberdag.
tack. Färg och form. Årets tema. Vilka färger och former? Och min kollega Ingela säger svartvitt i också, eller svart i också färg. På grund av dessa då kommer vi på att vi har ett extra nummer. Alla dragspelare av rang brukar alltid skriva en egen låt eller flera låtar. De har konstiga namn som Myrstacken och Veborden och Huggkubben och Frukosten och allt möjligt. Och då råkar jag skriva en som jag bara döpte till Min vals. Thank you.